Hej på er allihopa. Ut på lite tur igen. Härligt. Har ju ganska strålande väder just nu. 17-18 grader. Soligt. Lite blandat molnigt så. Jag befinner mig i Kolmårdenskogarna. Eller typ Kolmårdenskogarna, men i Glottenskogarna. Utanför Norrköping. Och jag har ställt bilen en par kilometer bort. Och jag ska köpa mig ett fiskekort. Och jag kommer att knalla runt här längs med sjön. Glottensjöarna här. Vi har Stora Älgsjön, Lilla Älgsjön. Det finns ganska mycket sjöar här. Så min ambition är att strosa omkring här idag. Hela dagen. Och fiska. Och förhoppningsvis få lite fisk också. Upptäcka lite nya ställen och marker. Och sen, jag har ju med mig tält och allt. Så att trivs jag här ute idag så kanske det blir en övernattning. Ska se om jag kan hitta till sjön här. För nu går jag längs med ett gammalt spår från en skogsmaskin. Men jag tror att sjön ligger i riktning ditåt. Så vi får se. Jag får strosa omkring här en stund så får vi se vart jag hamnar. Jag ser sjön här framför mig. Riktigt snårigt. Titta här nu. Fanns det en stig här längs med sjön? Jättebra. Ska fortsätta en liten bit till här. Ska jag hitta ett ställe där jag kan börja fiska och ja. Vi hoppas att det går att komma så långt in till stranden så att eller så pass nära stranden rättare sagt så att man kan fiska från land. Vi får se. Har ju aldrig varit här förut så. Ska bli spännande att se. Så fint det. Då är frågan bara om man kan komma så nära land som man kan fiska. Det får vi se. Riktigt snårigt och dant. Såg faktiskt ett tält längre bort där, kanske 300-400 meter bort. Så vi har andra äventyrare här också. Vi ska se, jag försöker ta mig fram till stranden här där man skulle kunna stå och fiska lite. Här nere kanske. Här nere kanske går. Jag ska börja här i alla fall.
Ja, ja, här kommer jag ut på stenen. Här blir perfekt. Vi börjar här. Det hade varit gött att få en abborre åtminstone. Jag var inte stor du. Liten jäkel. Men då finns det abborre i sjön i alla fall. Så vi fortsätter kasta lite till här. Ja. Har jag fått fisk. Den här känns lite större faktiskt. Ja, den här är bra mycket större. Vilken fin abborre. Oj, oj, oj. Det här är en fin. Kolla vilken fin abborre. Va? Så fin. Den här är nog lätt en... Ja, ett halvt kilo. Garanterat. Den här skulle jag ju lätt kunna äta, men jag tycker det är lite för tidigt på dagen, så jag släpper tillbaks honom. Ja, det där var kul. Fan vad kul att få lite fisk. Lite större. Riktigt nice. Så det finns hopp. Det finns hopp. Jag ska fortsätta en liten bit till här. Jag tror jag ser ett ställe där man kan stå också. Det är ganska snårigt här, men det går. Ja, det vore ju skitkul om man fick en till. Till lunch. Ja. Ja, där satt den. Nej, det här är en gädda va? Ja, det är den. Det här är en gädda. Ja, där. Ja, pappa, lugna sig. 2 kilo. 2 kilos gädda. Så. En gädda. Lite för stor för mig till lunch, så vi släpper tillbaka honom. Jäklar vad han skrämde mig. Fan vad kul att få lite fisk va? Det är inte pjåkigt.
Först en abborre på... Aha, nu, vad händer nu? Men... Först en abborre på 500 gram och sen en gädda på 2 kilo. Och den här trasslat sig. Här då. Det är skitkul. Då finns det fisk i alla fall. Mycket vass och sjögräs här, så det var lite svårfiskat här, men... Ska ta och försöka komma ut till den udden där. Se om det finns något. För vattnet fortsätter bakom här sen. Och bakom skogen och någonstans åt det hållet där såg jag ett tält förut. Men jag tänker att ut på den udden och se vad jag kan hitta för ställe där. En fin liten udde. Verkligen en sån. Här skulle man kunna slå upp tält, tror jag. Men inte hur stenigt det är här. Lite svårfiskat dock, för det är mycket vass. Mycket vass runt hela udden. Åh du. Det var inte lätt. Fiska härifrån. Trevlig udda annars. Känns nästan som man är på en liten ö. Vatten runt omkring. Nej, den här udden gick inte att fiska ifrån. Det är alldeles för mycket vass och ogräs runt omkring här, så att det kommer aldrig gå. Men jag tror att om man går en bit bort däråt och runt den udden. Och där tror jag, där ser det ut att vara mycket klippor och så. Så att där går det nog jättebra att fiska ifrån, tror jag. Då så, klockan börjar att närma sig 12:30. Jäklar vad det blåser upp. Jag ska ta och hitta mig ett ställe och lite lä och sätta mig och göra lite lunch faktiskt, för nu börjar det kurra lite i magen. Så får jag fortsätta sen och se vad vi kan hitta på. Frågan är vart jag ska sätta mig och ta min lunch då. Ser ju gott ut. Luktar ju fantastiskt gott i alla fall. Mm. Det här var gott. Var riktigt god. Mm. Det får Blå Band bra betyg för. Det här var god.
mycket smak. Det var några stycken här som stack iväg med en kajak precis, eller en kanot. Jag tror att det var de som var där borta. Dit jag ska sen. Eller dit jag är på väg, för där ser det ut att vara bra ställen att kunna fiska ifrån. Jag tror att det var deras tält jag såg förut där borta. Men nu så stack de iväg så att kanske få stället för mig själv. Det vore ju perfekt. Så när jag ätit klart lunch här ska jag gå bort dit och kika hur det ser ut. Här borta var det ju fint. Här kan man fiska. Och här borta jag såg tältet tror jag förut. Här är perfekt att tälta. Plan fin yta där. Kolla vad fint här. Jättestor stenhäll. Man kan gå bortåt där också. All right. Blåser ju en del, men jag tror det här kan gå. Vi kör lite här får vi se. Jag vet inte riktigt hur djupt det är här, men känns som att det skulle kunna vara lite djupare här. Nope, ingenting där. Prova lite här, för här ser jag ju att det finns mycket sten och vad heter det? Stenar och lite vass. Kanske kan lura en abborre eller två här. Där gick linan av. Ja, vad fan. Ja. Så här går det tror jag när man inte... Grejen är att jag har ingen tafs att sätta på. Såg att mina var slut. Men det var ju för sent. Då hade jag redan kommit hit. Så att... det kan ju vara så att... Det slet sig lite där när gäddan tog. Ja du, den jäkeln slet sig. Så kan det gå. Eller det brukar alltid vara att man förlorar någonting på varje fisketur. Men då är det tur att man har lite grejer med sig. Så vi kan fortsätta.
Det här är andra gången det händer för mig nu att linan går av så här. Och jag vet inte, den här linan är inte gammal. Det här är en väldigt stark lina. Så jag börjar misstänka om inte jag har någon liten reva i min första ring här. Jag tycker mig känna att det är en liten vass kant där. Det kan vara den som sliter emot och då gör att linan går av. Men, fy skam den som ger sig, eller hur? Det är bara påt igen. Köra en sån här riktigt ljus fin spinnare. Jag tror att jag och sambon har tältat på den klippan på andra sidan förra året. Jag kommer inte ihåg, men det verkar som det. Men här är en stor stenhäll. Jättestort. Men det finns bra platser här. Har en tältplats där, en där. Som ligger riktigt bra till. Så att frågan är, ja. Ska nog fortsätta en bit till bortåt så får vi se vart jag hamnar och vad som finns där. För det ser ut och tittar jag bort dit, jag gick runt och kollade lite och det verkar finnas bra ställen att stå och fiska där. Bara. Det är som ett litet smalt inlopp där, där kan det finnas fisk. Så vi får se, jag ska gå bort dit och testa. Men jag ska passa på här och filtrera upp mer vatten och för nu börjar det tryta. Låter vi gravitationen göra jobbet. Man kan ju pressa igenom vattnet. Genom det här filtret så går det ju snabbare. Men jag vet inte, jag tror fortfarande att låter man gravitationen göra jobbet så blir det bäst. Då hinner den filtrera ordentligt. Där den ska hinna göra. Jag tror att om man pressar igenom vattnet så kanske. Nej, jag vet inte. Jag tänker att den får jobba i sin takt så blir det bäst. Skål. Smakar lite sjövatten. Som det bör. Men som sagt, jag har druckit så många sjöar, ur så många sjöar med det här filtret och aldrig blivit sjuk. Aldrig blivit förgiftad av någonting. Så att det funkar, helt klart.
Det tar ju inte bort smak från vatten, men det filtrerar bort bakterier och annat bråte. Då var vi på gång. Nu har jag lämnat den där lilla, vad heter det, udden bakom mig där, och så har jag gått lite djupare in här. Ligger ett fallet träd här en bit framför mig. Ska försöka kasta så nära den som möjligt. Ah, där gick den av igen. Nej, det är någonting som är jävligt fel på mitt spö. Linan går av hela tiden. Jag fattar inte vart det har med spörringen att göra här. Den har fått sig en skada. Jag kan känna att det är en... Åh, jag vet inte. Jag vet inte vad som har hänt där. Skit också. Fan, det är tredje draget på... Det andra draget idag som jag tappar. Och det är tredje gången idag det här händer. Andra gången... Första gången tappar jag ett drag. Andra gången... Så flög den upp på land. Men nu är det tredje gången idag som linan går av och jag tappar drag. Så att... Fasen, jag vet inte om jag ska få sluta fiska för dagen kanske. Nej, jag vet inte varför jag förlorar drag hela tiden. Jag var iväg med ett par vänner här om dagen. Och fiskade lite, vi med, vi hyrde båt och åkte iväg. Men samma sak hände där också. Jag... Bing, säger det bara, så flyger draget iväg för att linan går av. Och då måste det ju betyda att någonstans i mitt spö här så finns det en skada som gör att linan går av i den punkten. Och jag tror att det är här längst fram. Det känns som att det är en vass kant där. Frågan är om jag kan sätta lite tejp där kanske. Vad tror vi om det? Det är ju värt att testa. Det är värt att testa. Min sån här tejp som alltid följer med. Jag tänker att man kanske kan göra någon provisorisk lösning av något slag. Jag vet inte om det här kommer funka, men jag har ingen sax med mig, så att det är inte så lätt. Så där kanske. Det är inget som håller i evigheter, men det kanske håller för dagen.
Okej, vi försöker igen. Nu har jag tejpat lite grann i själva ringen här. För jag tror att det där problemet ligger. Den vasskanta. Men ja, vi provar. Jag tror inte det här kommer funka speciellt länge. Men vi testar. Det är mitt sista beteslås också. Jag har inga fler med mig, så det har varit en sån här gigantisk grej där. Så vi får se. Jag tänker att jag provar en jigg den här gången. Så ska vi se vad som händer. Kast nummer två. Bra. Ska vi se hur länge det här håller. Som jag sa förut, det finns ett träd som har fallit ner över vattnet där jag försöker att kasta så nära den som möjligt, för där tror jag att det kan finnas abborre som gömmer sig. Får vi väl hoppas i alla fall. Nej hörni, här nappade inte. Så jag tänker att min lilla lagning där verkar ju funka hittills i alla fall. Jag har inte tappat något på de här kasten. Får se hur länge det där håller. Så. På med ryggen igen och så rör vi på oss igen. Jag tänker att jag kommer gå härifrån, kommer jag inte längre. Den andra sidan av sjön här, det ser väldigt, väldigt svårfiskat ut. Det är inte lätt att komma åt stränderna här. Så min plan nu är att jag går tillbaka till den här stora klippan där jag var förut. Så går jag samma väg tillbaka där jag åt lunch och den vägen. Och fortsätter fiska lite där vart jag fick min abborre och gädda förut. Jag hoppas det här håller nu så jag kan fortsätta fiska en stund till. Och sen får vi se vart det här leder. Så det är bara på med ryggen igen och så går vi. Ja, titta, fisk. Ännu en fin borre. Ganska fin size. Jag tänker att det här kommer bli min middag idag. Så då. Rensad och klar. Den blir middag ikväll. Nam nam.
Okej. Nu har jag kastat lite till här, men nu förlorar jag en jigg också. Det är bara, jag vet inte vad det är. Det är linan snärtar av. Så jag vet inte. Det är någonting som... jag vet inte vad det är. Någonting gör att linan hela tiden snärtar av. Så det är någon skada i någon ring eller någonting. Jag vet inte, för det här är riktigt bra lina. Jag har använt samma eller likadan lina i flera år. Använt det i alla mina spön förut. Så att, flätad lina som håller för mycket. Jag kommer inte ihåg hur många kilo, men det är mycket. Så det är... aldrig varit med om att det kan bli så här. Så någonting är trasigt i mitt spö helt enkelt. Mina spöringar. Så är det någonting som skaver någonstans. Så att jag har inga fler beteslås. Och jag känner att det inte är heller värt att försöka mer. För att jag förlorar ju bara tredje draget i rad som försvinner. Så att jag känner att det är ingen idé att fortsätta fisket. Det ger liksom ingenting. Men jag är sjukt nöjd ändå. Jag har fått tre abborrar totalt och en gädda. Så att jag är nöjd. Det är två ganska stora borrar. Fina exemplar. 400-500 grams. Fick en sån här liten abborre i början där. Och sen en 2 kilos gädda. Så att jag är nöjd. Det är ändå en bra fiskedag. Helt klart. Jag har haft många fiskedagar där man inte har fått ett skit. Inte fått ett hugg under en hel dag. Så att jag är jättenöjd. Jag har ju min ena senaste borren här ligger i väskan. Den är färdig och klar. Så att det kommer ju bli min middag ikväll i alla fall. Lite potatismos, stekt abborre och sen har jag med mig lite fläsk som jag tänkte steka till. Kombo alltså, ha? Vilken kombo. Kommer bli jättegott. Där ute finns en liten udde. Där tänkte jag om jag kanske skulle kampa där. Jag har kampat där en annan gång förut och det är en rätt schysst udde. Det här är verkligen. Så ut dit ska jag, så jag får gå runt här. Så kommer jag bort dit. Så får vi se vad som händer där borta sen. Det är verkligen fint här ute. Det måste jag ju säga. Det är verkligen fint här ute. Fisk. Fasiken vad gott det ska bli. Lite vatten på kokning. På med lock.
Där har vi lite fläsk. Som jag tänker att ja, jag gör så. Jag gör i små. Världens slöaste kniv fick jag med mig också. Vi kör lite salt på det här. Fisk ska ha rejält med salt. Sen har jag med mig lite citronkryddpeppar som jag vill ha inne i fisken. Sådär. Det var fint köttet lossna. Då är det färdigt. Nej. Finns inga ord för hur mycket jag längtat efter det här. Fy fan vad gott det. Ursäkta språket, men fy fan vad gott det här. Färsk abborre är nog bland det godaste när det gäller i fiskväg. Det är fantastiskt gott. Herregud. Det var länge sedan, det var jättelänge sedan jag åt färsk abborre. Så, nu kokar vattnet till moset. Och ger lite olja i den. Bon appetit! Maten är klar. Pulvermos. Vi har massa god abborre här. Lite abborre och fläsk. Mhm. Ja, det är gott. Det är så gott. Speciellt den här abborren. Oj, oj, oj. Fantastiskt gott. Salt och citronpeppar.
Egentligen inte en citronpeppar, det behövs bara salt. Men salt, citronpeppar, stekt olivolja. Herregud. Gud vad gott det här var. Man har länsat tallriken på fisk. Minsta lilla millimeter ska gå åt. Är så jäkla gott. Alltså det här är... Nej, det här slår all restaurangmat som finns. Hade man bara... gjort det här på ett halster på öppen eld, då hade det varit liksom 10 av 10. Men det här var, det var ruskigt gott, ruskigt gott. Mätt det här också. Mm. En kopp kaffe på det här. Ja, mätt och belåten. Gud vad skönt att vara i solen här. Ja, det här är en fin plats. Det här är verkligen en liten... lite drömställe att vara på. Men. Nej. Trots att det är så fint så kommer jag nog välja att inte övernatta här i natt. Ambitionen var ju att övernatta. Jag tog ju med mig tält och allting för att kunna göra det. Men huvudsakliga var ju att komma iväg och fiska ändå. Det var ju det som var lite grejen. Jag har fått det jag behöver och... jag känner mig tillfreds med mig själv och tillfredsställd av det jag har hunnit få idag. Visst hade det varit jättenice att ta en övernattning här, men nej, jag vet inte. Jag känner inte att jag är i behov av det just nu. Nej hörni, nu har jag pratat alldeles för mycket. Kaffe till slut. Kvällen börjar närma sig sitt slut. Så att jag ska ta mitt pick och pack här nu. Och bege mig hemåt. Bege mig till bilen och faktiskt åka hem. Tack för att ni följer. Tack för att ni tittar. Och som sagt 500 prenumeranter. Alltså det är helt galet. Det är så sjukt roligt. Så fortsätt. Fortsätt kommentera, fortsätt titta, fortsätt följa, fortsätt dela. Så kommer det snart nya äventyr. Och nya grejer att göra. Snart kommer det börja bära av mot höst. Men inte snart, men ja, ganska snart. Vi är i augusti snart. September, ja. Bära av mot höst och då kommer ju suget att komma. Ja. Ut och tälta med tip i tält och kamin. När det är lite så här höstigt och mörkt och ruggigt ut. Där det blir härligt. Det ser jag fram emot. Men som sagt hörni. Fortsätt följ, fortsätt kommentera, fortsätt titta. Så ses vi snart igen, okej?
ha det fint så länge. Tack för den här gången.